Ja men sluta din här mata. Kolla, så här såg jag och Anna ut i morse. Kolla. Exakt likadan. Och så chef, med våra nya Don't Hassle the Tassel t-shirt. Och vill ni veta mer? Men det ska vi visa våra andra. Kolla, vi har 9 olika design. Kolla, vad säger ni om den här? Oh yeah, oh yeah. Jättegulligt i sommaren, så gulligt i blå jeans, vita jeans, alla. Nana, locals only, edgy och cool, made in California. Tack för oss, kolla in på hemsidan, kommer om några dagar. Tjenixen! Hej!